självklart är det inte kul att se siffror där vi ligger, så pass lågt. Naturligtvis inte. Sen är det över ett år kvar till valet och vi är just nu i en fas där vi har lagt fram många offensiva förslag för klimatet för att minska utsläppen från transporterna, flygskatt och väldigt stark vårbudget. Så att jag känner mig övertygad om att ju mer politik syns i människors vardag, desto vi kommer också då att stiga i opinionen. Mm. Vi har sammanställt flera olika opinionsmätningar. Det här är alltså inte en enskild mätning som kan peka på något resultat som sticker ut. Vad tänker du kring det? Nej, men igen, det är en låg siffra och det är såklart absolut ingen siffra jag vill se. Samtidigt känner jag mig trygg i att vi kommer att stiga i opinionen ju närmare valet vi kommer att gå in. Vi ska fortsätta visa ledarskap i klimatarbetet och vi har lagt fram väldigt många offensiva förslag också nu. Kan du säga någonting som pekar på att Miljöpartiet skulle kunna vända uppåt? Ni är ju i en nedåtgående spiral just nu, men ni har dessutom problem med fortsatta upprorstendenser i de egna leden. Vad säger att ni skulle kunna vända uppåt igen? Framförallt så är klimatet en av de frågor som engagerar medborgarna och oroar medborgarna också, som man förväntar sig att politikerna har svar på och leverera lösningar på. Och det ansvaret tar vi i regeringen och i hela landet där vi lägger fram många förslag nu för att klara miljö- och klimatutmaningen. Det är nu vi måste agera för att kunna klara klimatet i framtiden. Sen är det ju så att vi går snart i kongress. Vi har lagt fram flera propositioner och förslag. Vi kommer att diskutera det och jag är övertygad om att vi kommer att känna en stark samling framåt efter kongressen med ännu mer ny politik att driva. Amanda Lind, hur reagerar du på att det är fortfarande de här som har varit upproriska inom partiet fortfarande håller på och går emot språkrören? Och nu senast handlar det om det här med vapenexport där de tyckte att Miljöpartiet borde lämna regeringen om inte det blir stopp för svensk vapenexport till diktaturer. Vad säger du om att det här upproret fortsätter? Det finns olika åsikter i vårt parti. Det är ju ingen hemlighet. Nu går vi mot kongress och folk argumenterar för sina förslag och frågor kommer att diskuteras på kongressen. Men det finns ju en stark uppslutning i vårt parti att vara i regering, att göra skillnad, att lägga fram förslag som faktiskt får effekt här och nu. Vi har liksom inte lyxen att vänta att genomföra klara klimatet och minska utsläppen från kostnaderna. Det är därför vi lagt fram allt från flygskatt till högsta miljöbudgeten någonsin, stor satsning på elektrifiering, elfordon och så vidare. Så att, men Amanda Lind, vänta lite. Hur kan du säga att det är så stor uppslutning kring att stanna i regeringen samtidigt som riksdagsledamöter och er tycker att man borde hoppa av regeringen om man inte får igenom sin uppfattning? Ja, men det finns olika åsikter, absolut. Så är det ju. Men min bedömning är att det finns en stark uppslutning i vårt parti att vara med och göra skillnad, att vara med och ta ansvar och framförallt att utifrån de mandat vi har nu att få igenom så mycket grön politik som möjligt. Det är liksom ett ansvar vi har som grönt parti.